Spridig du bli en människa. Ska vi bli det va pau. Oj. Hej och välkomna till Dolde Gaming. Idag är vi Buttman fast vi är Catwoman tydligen. Och jag vet inte vad jag ska göra så jag går väl bara ner här typ och sen klättrar jag vidare. Jag kan gå hit. Till exempel kan jag gå hit. Och sen kan jag gå dit. Kan jag gå. Helt galen känner jag mig idag. Jag är helt galen känner jag mig idag. Bra svenska pratar jag. Senast då vi avslutade så fick ju Buttman tag på lyckstolpe. Det här elixiret eller det här hjälp han blev frisk. Tror vi inte alls det. Han dödade Jokern nästan inte alls. Nu ska jag ta det från början. Batman slog ner Jokern. Jokern gick med till Ra's al Ghul eller Ra's al Ghul för att kunna bli odödlig. Och sen växte de över till Catwoman. Nu blev det rätt. Nu har jag sagt rätt. Så tre punkter. Och det här betyder att jag vill hua! Hon är lite annorlunda att spela med. Men jag ska fortfarande dit, ja. Står det vad jag ska göra där ens? Break into the confiscated goods vault. Okej. Okay. De bara avbryter huvudstoryn. Så att jag kan gå hit. Åh, kan jag... Woho! Jag gillar piskan faktiskt. Den är cool. Men hacklinen. Fortfarande ditåt, ja. Oh! Nej, gör det icke. Oh, nice! What the hell is she doing here? Jag vet inte! Haja! Ja, svårt. Ja, bra kameravinkel. Skitbra. Smack. Smackaroni. Aj! Hon äger ju. Catwoman äger. She owns ya. Yo. Yo. Vad händer? Så. Och sen... Sluta hacklinen. Ja, det är bara ditåt då. Mm-hmm. Oh! Sådär, ja! Tjena! Knockout smash! Det var inte jag! Snyggt! Han kommer aldrig hitta mig! Kör hon inte om jag är här borta! Typ här! Kommer aldrig hitta mig här! Men vad höll du på med Catwoman? Så, och dit ner ska jag. Där! Tiger Command, we're in Sector 2. We were attacked. The vault is compromised. We believe the attacker was Poison Ivy. Over. Roger that, Tiger 87. Hold your position and await order. Over. Affirmative. Set up a perimeter. Protect the entrance. Pounce attack. Har de vapen där? Det hade de. Då har jag för någonting här. Jag bolas. Caltrops. Och whip. De gör ingen skada. De skyddar sig bara. De har ju vapen. Två har vapen. Nej, en av vapen. Då borde jag ta han först ju. Pansertack! Men hörde du? Okej, då kör vi. Wow! Oh!
Ah, nej, men jag måste lära mig att den här snabb... Oh, jävlar vad hon slår! Där ja! Smackeroonie! Bajskov! Måste hålla koll på det som händer i bakgrunden där. Oh! Ah, space, okej. Där är. Nej! Nu är det bara du och jag, grabben! Nej, det är du och jag, grabben! Antagligen ska jag ner här sen, eftersom det lyser härifrån. Good girl, Ivy. Good girl, Ivy. Bu. Ja, det var ju synd att jag hade Buttman på mig här när jag är Catwoman. Undrar om... There are Ivy's vines, and there's the storage facility. Nice work, Red. Time to get in there. Jag undrar om de har lagt in Catwoman-avsnittet bara för att fylla ut. För jag tror att det är en sån här gold edition på Buttman. Om man tyckte att det var för kort, kanske. Okay, there's the vault. Looks like a standard 3-card security protocol. Really? You'd think these people would have learned by now. Hopefully the keys are down there, deep in the pockets of those tiger guards. Varför måste jag prata så här för? Kanske för att jag är en katt. Quick and stay out of sight. One wrong move and the failsafes will trigger. And that vault will be locked down permanently. Pickpocket 3 key cards from the Tiger Guards. Okej. Okay. Den första är där. Kan jag komma in där? Det kan jag. Protocol 10 will commence in 10 minutes. Ja. Pickpocket. Aha. Okej. Okay. Joink. Så so Protocol 10 will commence in 10 minutes. Det är ju typ i synk med Buttman där. Då får man veta det, att hon håller på samtidigt här. Det är ingen som hör den, eller? Join. Det var coolt. Det är som Metal Gear Solid. Det går i labyrinter typ. Den där skulle jag kunna ta. Du kan typ gå bakom här kanske. Ja, duktig. För den där ser jag mig inte. That's all the keys. Next stop, the security room. Yes! Return to the security room to unlock the vault. Är det där inne? Så! Eller? What's wrong with you, Selena? Trying to leave without retrieving your precious loot from Strange's vault. Är det så här kanske att det är jag som hittar botemedlet nu någonting? Är det här vaultet som jag ska låsa upp? What's wrong with you, Selena? Men... Trying to leave without retrieving your precious loot from Strange's vault. Well. Jag vet faktiskt inte riktigt vad det för... What are you waiting for, Selena? You've got the keys. Ja. Get your ass to the control room and open that vault. And what an ass! Ja, då får jag väl vänta på att de här ska gå därifrån då. Så jag får väl öppna vaultet lite hemligt. Kan ni flytta på er eller? Hänger det katt i taket?
Eller är det dit bort jag ska? Nej. Jo! Hunden! Förlåt att det tog så lång tid. Jag tror att det är dit jag ska. Tyst, tyst hund. Katten kan bli rädd. Nu är snart lunch, så nu ska jag köra en kvart till och sen ska jag ta mig en panpizza eller två, tror jag. Men först ska vi ta lite paus och så ska jag återkomma alldeles strax. Välkomna tillbaka! Nu ska vi se om jag kan göra någonting med det här. Nej, vi har inte alls det. Nej! Okej, nu blir jag sedd. Får jag börja om igen? Måste jag ta alla nycklar? I will enjoy dissecting your brain, Miss Kyle. Äcklig! We offer you this chance, Batman, now. Follow your heart! Okej, då får jag väl börja om igen och ta alla nycklar här då. Det blir jätteroligt. Se fram emot det här, verkligen. Got something. Det var ingen som sa någonting. Där tar vi. Easy peasy lemon squeezy. Och varför man ska squeeza en lemon, det är för att man ska få ut juice ur lemonen. Lemononen. Tänkte jag mig. Vilken har vi kvar? Där borta. Här kan jag klättra igenom! Jag blir sugen på Spider-Man-spelet när jag ser det här. Det finns ju ett asbra Spider-Man-spel. Som kom när den nya filmen kom. Den första Amazing Spider-Man. Den var riktigt cool. Både spelet och filmen tycker jag väldigt bra. Och då klättrar man mycket i taket och så här då. Men nu får vi se om jag kan öppna den där igen då. Jag vet inte ens om det är dit jag ska. Nej, Space Corner. Nej men jag hörde du! Jag tar en paus där så jag fixar det här snart. Jag blir så trött på det här. Det kommer ta hur lång tid som helst annars. Ja, så. Nu hittar jag äntligen datorn där. Efter mycket om och men. Trycker in tre nycklar och så öppnas den. Is this a drill? If it is, no one told us. Är det här en borr? The room is hot. Spread out and search for intruders. No prisoners. Move. I don't like this. You think it's Batman? I hope not. We've got special orders for him. With any luck, go to sleep. Arkham scum. Go to sleep. Rich. We can have a little fun with them. Casualty. My location. Jag antar att jag, det är bäst ifall jag spöar på dem här. Innan jag går in i valtet, för det kommer säkert ta tid att öppna och så. Nu kommer han efter där, inte alls. We are one man down. Let's keep it that way. Vänd dig om. Nähä. Move to my location. Nej. Target is lost. Move to locate. Ja, nu är ingen här. Nu kan jag ju lika gärna gå dit. Can't afford for these guards to get in my way. I need to clear them out before tackling the vault. Target is lost. Move to locate. Target is lost. Så snygg de glider. Sätter en granat i äken. Target is mobile. Ja, kolla. Ah, inte när jag är där, ser du! Hur ska jag komma ut härifrån då? Den där kommer se mig! Jag finns inte här, vänd dig om. Move to my location. Ah, men hörru!
Jag har så lite liv, jag är så liten! Det var ju jättesvårt! Att komma in i valtet. Det var svårt. Your thieving ends now. Okej, jag ska vara dramatisk. Hopp. What's going on? Det blir ett jävla roligt avsnitt, det bara misslyckas om igen. If it is, no one told us. Listen up. Jag tycker det är skitsvårt. No prisoners. Move. I don't like this. Eftersom de går i grupp hela tiden. I hope not. We've got special orders for him. With any luck, it's just some Arkham scum trying to get rich. We can have a little fun with them. Go to sleep. Oh, bort. Target is mobile. Target is lost. Ja, det hoppas jag, för nu drar jag. I've lost contact with target. Ja, men du kan ju vara där så kan jag ju knocka dig. Watch your line of sight. Stay on target, don't lose focus. Kom igen, nu kommer jag. Så. Kan vi gå och titta? Titta på den, tack. Nej. Precis, gå och titta på liket. Det låter bra. Gå runt. Tack. Så. This is Tiger 5-4. We have confirmation that target is mobile. Så, nu är det lite lättare när jag har fått ner några stycken. Nu är de i sig två stycken där. Make it our first target. Protocol 10 will wipe both the Batman and the Joker from this earth. Protocol 10 ska alltså... Ja, det visste jag redan. Protocol 10 commence. Nej! Understood. Commencing in 3, 2, 1. Vad händer nu? Protocol 10 alltså. Nu är det på G på riktigt. It's on, baby! Jag tror att det är någonting som kommer utplåna hela Gotham City faktiskt. Nej, nu ska du få Hugo Strange! Vart är du? Looks like this kitten's got the cream. Oj, oj, oj! Spännande! Vad är det där? Guld? Men den är någon bakom! Jaha! Aj! Det här kommer försvinna flera gånger, tror jag. Rooney! Ska äga det allihopa! Oh! Där fick jag den. Nej, jag skulle ju fått den! Där fick jag den. Flyger överallt. Precis som vanligt. Det är... Så det ska vara! Måste hålla koll på alla blåa ploppar! Det ska inte vara så svårt egentligen, de har bara hållit koll på alla... Åh!
alla blåa grejer. Det är bara att alla är på mig samtidigt. Yeah, yeah, yeah! Har de någon sorts liv? Ja, men det måste de ha, som jag spöar på dem efteråt! Nej, det... Attans bananer! I will enjoy dissecting. Ja, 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 jag ska dissecta din jävla röv! Här var man aggressiv. Jag har lärt mig det från tv-spel. Jag ska vara aggressiv. Mycket, mycket aggressiv. Looks like this kitten's got the cream. Got the cream! A boo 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 boo! Ja, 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 ja. Okej, det kommer gå bättre. Jag känner på mig. Jag ska inte göra sådär, för då fastar man i en animation. Såja! Jävla ägd! Oj, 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 oj! Bort, bort! Jag måste se vad som händer! Såja! Och så den där! Smackaroni! Smack, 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 smack! Aj, aj! Du måste ju snart vara knockad, alltså! Ja, det gick lite bättre. Säger jag och dör. Stilla knådar döden. Woo! Au! Jag vill ju bara spöa på han! Två kvar. Den svåraste kvar. Så! Där! Nu är bara den här kvar. Skjup! Boof! Oh! Nu fick jag en orchid här. Like hell. Jag tror du skulle stoppa den i arslet eller? Pickpocket fick jag, prestation upplöst. Jaha, måste jag gå iväg med dem här? Escape Gotham City with the loot. Det här lär ju inte gå så bra. Jag kan inte springa eller någonting. Här kunde jag inte gå, va? Nej! La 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 la. Booties. You can do it. Just walk right out of here and leave him. It's easy. Booties. You'll never forgive yourself, Selina. Save Batman, then get out of here. Ja. It's not like he'll die. It's Batman, right? Men jag måste rädda Batman. Jag tror inte han överlever. Drop suitcases. Så ja, jag skiter väl i det jävla lootet. Dra, dra, rädda Buttman. Nu kör vi. Rädda Buttis, rädda Buttis. Hold on, handsome. I'm coming to save you. Ja. Rädda Buttis. Jag kommer Buttis. Right. See what I give up for you, Batman. You better not be. Well, what do we have here? Yeah, starkorna! Fast det där var ingen tyngd i dem, det såg man ju på fysiken. Figured you could use my help. You're right. I think I chipped a nail back there. You stick with the brooding, I'll handle the wisecracks. I guess we both know what Protocol 10 is now, right? Mm. If you're planning on stopping it, you need to hurry. Men du då? Du får väl hjälpa. Nu kan du gå och hämta ditt jäkla loot. Nu är det slut när som helst här. Men nu blir jag Buttis igen! Oracle,
Strange is launching missile strikes on Arkham City from Wonder Tower. Oj, oj, oj. You shut this place down. Joker's taken top. You can't. Hundreds will be killed. I need your help to stop the attack. He'll kill Talia. You need to think this through. Batman can't let all these people die. My tracker is not activating. Reroute all Wayne Tech satellites to boost the signal. I can't do that. I realize it is difficult, Sam. But you need to decide if one life is worth sacrificing to save a thousand. Don't do this, Alfred. Batman must save Gotham. I'm sorry, but deep down, you know I'm right. Oracle, do not lose Talia's signal. Okay, the tower's locked down. No way in without the codes. One of the choppers will be carrying the master control program. Så Alfred säger alltså att jag måste offra mig själv för att kunna rädda ett par tusen. Det känns inte så kul. Ja. Buttman kan ju inte dö. Då kommer ju inte någon... Jo, i och för sig, nästa spel det är ju typ Batman Origins. Det är ju före det här, ja. Ja. Arkham Origins kanske heter. Ja, det här var ju sorgligt. Att Buttman kanske kommer dö i slutet. Vi får se. Jag vill ju döda Jokern. Så att han slutar anfalla alla på riktigt. Och alla andra skurkar vill ju också ställa upp på rad och bara typ... Poink! På näsan såhär. Poink! Dum! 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 Så. Så lär de sig läxa. Men till nästa gång vi ses så får ni ha det så bra. Tumma gärna upp videon. Där nere finns det. Jag vet inte om det är på höger eller vänster sidan. Beroende på om man är på en iPad eller på datorn. Eller på någon sån här telefon så är det olika sidor. Kika gärna in Softies video nu eftermiddag som blir Thief. Och vi ses ju nästa lördag i Buttman. Och det är nagelbitar spännande nu när det visar sig att Buttman måste offra sig för att rädda Gotham City. Om det hade varit Gotham Asylum så hade jag skit i det. Men nu känns det som att ja, jag måste rädda Gotham City. Så att Buttman får lika gärna coola. Hejdå! Vi får se, helt enkelt. Jag vet inte om han ska coola. Jag har ingen aning. Det är helt otroligt. Hoppas det inte kommer.